Hej och hjärtligt välkomna till TCO. Jätteroligt att se att så många är här. Jag heter Lise Donovan och är chefsjurist på TCO. Och vi är här idag för att prata om TCO-förbundens nya vägledning till Arbetsmiljöverkets föreskrift om organisatorisk och social arbetsmiljö. Och vi kommer att inleda med ett sjok med presentationer och sen övergår vi till gruppövningar som vi alldeles strax ska gå igenom upplägget för. Men vi som ska prata här idag, det är vi som har arbetat fram, jobbat med den här vägledningen. Och det är då flera representanter från våra olika medlemsförbund som då kommer att gå igenom den här successivt. Och jag kan väl säga att vi är ganska så trötta på den, vi som har jobbat med denna sen i våras. Och är nu så jättenyfikna och tända på att höra era reaktioner, era synpunkter på det här. För även om detta är liksom lanseringen idag av vägledningen, så är det så här att det är också startskottet för revisionen av den. För att börja skriva en vägledning på en föreskrift som är alldeles ny, det är ganska så svårt. Vi har liksom, det är ju fullt med erfarenhet från förbunden som har liksom kommit in i vägledningen. Men det är ändå otroligt mycket mer som behövs kompletteras. När det gäller till exempel liksom praktiska exempel, vilka problem är det man har där ute? Och vad behöver man för att kunna göra ett framgångsrikt arbete på det här området? Så det är vi jättespända på vad den här dagen ska ge. Och det kommer också då att flyta in. Och det är därför som vi har den här lite enklare modellen. Och egentligen har vi bara som pdf-fil. Och den kommer man inte kunna hitta på TCOs hemsida från och med idag. Och det är i det här lite enklare formatet därför vi ska kunna uppdatera lite löpande. Innan jag fortsätter så tänkte jag presentera Kristina Mattsson som är dagens moderator som ska hålla det här i en fast hand. Så varsågod. Hej allihopa, jättekul att vara här. Och jag vill säga varmt välkomna till alla er som sitter i det här rummet, en stor publik. Men lika välkommen till er som följer oss på webben. För det vet jag att det är många som har sagt att nej, men jag hinner inte komma, men ni har ju på webben. Så varför ska jag åka till Stockholm för? Jag kan ju sitta hemma och jobba. Så varmt välkomna till er som följer på webben också. Vi hoppas att ni, men också ni som sitter kanske i lokalen här, har lust att twittra in frågor och synpunkter till seminariet. Och vårt Twitter är hashtag arbet. Nu kollar jag på Sandra där bakom. Arbetsmiljö. Mö. Ni vet ordet på svensk. Det är på svenska. Visst är det underbart? Hashtag arbetsmiljö. Så kommer era frågor upp och intressanta frågor kan då skickas fram från Sandra där bakom till oss här framme. Ja, det här ska bli jätteroligt. Den första delen här som är presentationerna måste gå i ett flyt. Det kommer inte finnas tyvärr utrymme för frågor just då. Men man kan ju twittra. Ja. Så får man komma upp senare. Därefter så följer vår främsta arbetsmiljöexpert får jag nog lov att säga. Jag hoppas ni inte tar illa upp. Maria Steinberg som sitter här framme. Sin presentation. Och du brukar ju vara ganska öppen för frågor. Men det får du själv avgöra. Inga frågor. Maria är öppen för frågor. Ja. Så det blir kul. Kvart över 12 går vi då till lunch här ute. 13 återsamlas vi och då börjar det riktiga arbetet. För då är då era erfarenheter blir så otroligt viktiga. Och då kommer vi att ha en övning under ledning av de personer som inte ska prata på eftermiddagen. Som är där på förmiddagen, förlåt. Som jag därför vill lyfta fram särskilt. Och det är Erik Halsenius från OFR, arbetsmiljöexpert där. Välkommen Erik. Och Anna Häggblom från Journalistförbundet. Välkomna ni också. Men de får sitta lite tysta här under förmiddagen alltså. Hårt arbete i rummet. Tyvärr är ni på webben inte med då längre. Men ni kan väl sitta på era kontor och jobba tillsammans med era arbetskamrater. Och skicka in olika synpunkter till oss via Twitter. Och vi avslutar med en panel på en timme. Med alla experter här. Och senast 15:30 slutar vi. Har jag glömt något? Ja, men då kör vi igång då med själva presentationerna. Och då är det faktiskt Lise Donovan som ska börja som står här så väldigt lämpligt. Så varsågod Lise. Tack. Jag ska bara dra en liten kort bakgrund till den här föreskriften som vi alla känner till. OSA som vi kallar den, som
Man kan säga, det här arbetet började redan 1980 på Arbetsmiljöverket när man började försöka ta fram den första föreskriften. Redan då fanns det liksom ett behov, även om man kanske kallade det psykosociala arbetsmiljö på den tiden, så var det någonting som man såg var angeläget. Men det har då kantats med motgångar och misslyckanden i flera omgångar där man har varit jättenära att få till en sån här föreskrift, men det har inte gått. Och det har berott på många saker. Bland annat så har vi, arbetsgivarsidan varit ganska kallsinniga till det här och tyckte att i alla fall när vi kom in på 2000-talet och Samfann så tyckte man att det räcker med det systematiska arbetsmiljöarbetet för att kunna lösa de här problemen. Vilket vi då inte har riktigt hållit med om. Men desto gladare var vi ju nu i september 2015 när generaldirektören på Arbetsmiljöverket faktiskt fattade beslut om den här föreskriften som vi har varit med och arbetat med som remissinstans och med input under hela vägen. Och vi är fantastiskt glada att den finns och vi känner att vi vill göra det mesta möjliga av den där. Och det var därför vi ganska snabbt kom in på den här idén att vi kanske skulle göra en speciell vägledning för tjänstemännen riktade mot för skyddsombuden. Så det är liksom grundtanken. Då kan jag väl säga till arbetsgivarnas ändå försvar, eller i alla fall som en förklaring, att när väl beslutet om den nya föreskriften var fattat så upplever vi i alla fall på organisationsnivå att arbetsgivarna har ändrat sig lite och är nu ganska positivt inställda och jobbar i de partssammansatta organen med att ta fram verktyg, material och checklistor och sådär för att det här ska bli så bra som möjligt. Men jag vill också peka på två anledningar varför jag tror att det faktiskt blev ett beslut 2015 om de här frågorna. Det var naturligtvis de skenande sjuksiffrorna. Alltså 40% är sjukskrivna, var då 2013 sjukskrivna på grund av liksom olika psykiatriska diagnoser. Och det var ju alarmerande och de här anmälningarna när det gällde arbetssjukdom var ju, alltså det blev en stor anledning, den andra största anledningen till arbetssjukdomsanmälningar, och för kvinnor är det den största. Det tillsammans med att forskningsläget hade blivit så mycket tydligare och bättre om man jämför med 1980 när det nästan inte fanns några belägg när det gällde samband, vetenskapliga samband mellan saker som hände liksom i arbetsmiljön på arbetsplatserna och kopplat till alltså frånvaro från arbetet på grund av sjukdom. Och det kan man tacka rätt mycket. Alltså en avgörande sak var att Forte fick ett uppdrag av Arbetsmiljöverket att ta fram en kunskapsöversikt och den publicerades i april 2015. Och det var 8 stycken forskare, professorer som väldigt tydligt kunde visa att det fanns ett samband mellan psykisk ohälsa, arbetsliv och sjukfrånvaro. Jag kan rekommendera alla att läsa denna. Och när de i DN Debatt hade en artikel med rubriken "Chefer måste ta ansvar för ökade psykiska ohälsan", så tror jag att det liksom fick lite snor på frågan också. Så kombinationen ökade sjuksiffror och forskningsläget, eller att man nu kunde belägga det, gjorde att det var omöjligt att inte reglera någonting om det här. Då kan vi börja med första bilden. Det de då kom fram till i sin kunskapsöversikt när de sammanställde forskning på området, det var inte kanske friskfaktorer utan egentligen riskfaktorer. Vad är det som då gör att man blir dålig på jobbet? Och då kan man säga att friskfaktorerna är ju den spegelvända av det där. Det som är riskfaktorer, det är höga krav, lite kontroll över sin egen arbetssituation, obalans mellan ansträngning och belöning. Psykiskt ansträngande arbete leder i längden till olika psykisk ohälsa och rollkonflikter. Och det här har då liksom gått in i föreskriften i de tre huvudområden som den omfattar, och det är ju arbetsfördelning, arbetstid och kränkande särbehandling. Så man kan se den direkta kopplingen in i föreskriften om de här, från den här forskningen. Om vi då säger, vad är då en föreskrift? Det är ju en bindande
Alltså det är motsvarande som arbetsmiljölagen, arbetsmiljöförordningen och föreskrifter. Den rena föreskriftstexten, för om man tittar i den här så är det ju inte allt som är föreskrifter. Det är det som kommer direkt efter paragraferna. Sen är det allmänna råd. Och allmänna råden är ju, som det låter, råd och rekommendationer. Och när denna kom, den började gälla för 31 mars i år, så kom det också en vägledning, Arbetsmiljöverkets vägledning, som är bra, ganska allmänt hållen, lite riktar sig till alla möjliga. Därför blir den lite urvattnad. Och det var ju en av förklaringarna till att vi ganska snabbt bestämde oss för att titta på det här med en egen vägledning. Och den vägledning som vi nu har tagit fram, kan man säga, det är ju också råd och rekommendationer, men riktade till skyddsombuden. Och det är rätt mycket upp till oss vilken status den vägledningen ska få. Hur mycket vi, och det är dels vad innehållet i den. Är det väl avvägt, kloka synpunkter baserade på forskningsrön och argumenterat på ett väl sätt ute, så är jag ganska övertygad om att den kan komma att få en väldigt ett stort inflytande och liksom en tyngd ute. Men det är ju lite grann upp till oss att åberopa den här. Jag kan också nämna att samtidigt, lite tidigare faktiskt än vår, så kom LO med sin vägledning. Och det gäller samma sak för den naturligtvis, men den riktar ju sig till den målgruppen som de har. Det mest spännande med de här tre vägledningarna är att jag tror vi har haft ungefär samma ambition med dem. Och ändå är de totalt helt olika. Så man kan titta lite på var och en av dem och kanske få input och lite uppslag när det gäller alla tre. Även om vi då tycker att våra är särskilt bra för våra grupper. Nu måste tyvärr ordningsmannen här knacka i bordet. Vi har en så väldigt bra klocka där och då ser jag att det är bara 2 minuter kvar på din tid. Men jag ska säga någonting kort, och jag har egentligen sagt det mesta, men en sak som är viktig, när man läser den här föreskriften så ser man att det står ingenting om samverkan, ingenting om skyddsombud. Det betyder ju inte att det har väldigt stor betydelse, naturligtvis. Det är ju redan reglerat i arbetsmiljölagen och i SAM, systematiska arbetsmiljöföreskriften. Det är jätteviktigt även här. En annan väldigt viktig sak som jag måste säga är, varför heter den då organisatorisk och social arbetsmiljö? Ja, det har ju en betydelse. Här ska vi se strukturer. Det är det som är, när vi ska förebygga och arbeta med det här, så är det strukturerna på organisationsnivå och i det sociala sammanhanget vi ska se på. Vi ska inte titta på individnivå, utan det fokus ska ligga där, och sen så kan det ibland vara så att naturligtvis att vi måste hantera individfrågorna. Men när vi jobbar förebyggande och åtgärdande så är det på den strukturnivån vi ska vara. Vi kommer att prata om de kunskapskrav som man ställer nu på arbetsgivarna att utbilda chefer och arbetsledare, och de mål som arbetsgivaren ska fastställa tillsammans med oss. För det är ju arbetsgivaren som är ansvarig här och är ansvarig i förhållande till alla anställda, men även till inhyra. Nu så ser jag här uppfordrande. Jag tror ungefär att det är allt. Vi ska nu prata om arbetstid, börjar med arbetsbelastning och kränkande särbehandling. Tack. Tack så mycket, Lisa.